Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ut i grönsakslandet. Idag ska vi ta och plantera vitlök, elefantlök och schalottenlök. Jag bor i mellersta Sverige, så slutet av oktober, mitten av oktober, där så brukar det vara lagom att sätta vitlök och schalottenlök så på hösten. Så det är vad vi ska göra idag, så häng på! Så de sorterna vi ska sätta idag är Germidor, som är en softneck, som alltså går att fläta om man vill känna fler. Vackra lila-aktiga strimmer. Så där är lagringen, men väldigt, väldigt god. Sen ska vi ha Stefan. Som också är en softneck. Som klarar av att lagras länge. Normalstora klyftor. Många klyftor i varje. Och sen så ska vi ha Ivan. Ivan ger väldigt stora klyftor men inte så många. Det är en hardneck. Men bra för långlagring ändå. Sen har jag fått klyftor av en okänd rysk sort. Som också ska vara en hardneck. Så det ska vi också sätta. Det ska bli spännande att se. Sen ska vi sätta elefantvitlök. Som ju inte är en vitlök egentligen, men den ser ut som en. Och man använder den på samma sätt. Som är stora klyftor och också sådana här små bulbiller. Som man kan sätta ner i marken. Så dem ska vi sätta också. Och slutligen schalottenlök, långor, som nu ska sättas på hösten också. Så då kör vi! Så det första vi ska göra nu är att dela upp de här i klyftor. Och det gör jag helt enkelt genom att dra tummen mellan klyftorna så att de lossnar. För det man vill är att skalet även på själva klyftan ska vara intakt. Och på elefantvitlöken så ser ni att det sitter de här små lökarna. Som om man planterar dem kommer att växa till sig och bli till en lite större lök nästa år. Och sen om man odlar dem vidare så kommer det bli en hel lök med klyftor. Så det vi ska göra nu är att vi ska krafsa undan ensilagen som jag ligger som täckning. Och
Förra veckan så la jag på i kossorna. Så la jag på kompost. Så det är färdiggödslat för i höst. Så, ska se hur mycket vi behöver. Jag är väldigt förtjust i att använda gamla stängselstolpar. De är inte så vackra, men de syns väldigt tydligt. Så det jag tänkte att vi ska ha 3 rader här med vitlök. Och så tar vi en gammal pinne och märker upp raderna. Så, då ska vi börja mäta ut och trycka ner dem. Kossor fixar det. Så där, då har jag lagt ut alla klyftorna så det är bara att stoppa ner dem. Elefantvitlöken. Smålökarna från elefantvitlöken hamnar här. Och
schalottenlökisarna. Kör vi plantering. När man planterar vitlöken så sätter man den så djup så att man räknar med att den kommer ner under jorden 2 gånger sin höjd. Så 2 vitlökar ovanför. Så djupt ska den ner i jorden. Jag har min gamla stängselstolpe här som jag har markerat ut ungefär hur djupt jag ska ha ner dem. Och sen ska man också tänka på att det är den här trubbiga änden där rötterna kommer att bildas. Så den ska vara neråt. Man brukar säga att planteringsavståndet ska ligga någonstans mellan 10 och 15 centimeter. Det ska vara lagom. Jag kör 14. Därför brukar jag använda en tomstock och mäta ut. Så elefantvitlöken här, de är ju rejält stora. Så de ska ner en bra bit i backen. De här små sidolökarna på elefantvitlöken är så små så de behöver inte alls ner djupt. Det blir små hål bara som de ska ner i. Så där, då var allting nere i jorden. Nu ska vi bara täcka för med ensilage igen. Det allra sista vi ska göra idag är att så lite salladslök. Parade. Och det här är den perenna sorten av salladslök som jag sår. Så där öppnar sig.
täcker vi igen det lite. Så där, då har vi gjort allt vi skulle idag. Vi har satt vitlök, vi har satt elefantvitlök, bananschalottenlök och vi har sått lite salladslök också. Så tack för idag, så syns vi i nästa video. Hej så länge!